Så då är vi i slutet av oktober och skördeläget nu är ju att det har varit ganska optimalt väder. Vi har fått lite nederbörd här för ett par dagar sedan och veckan innan dess var också torr med lite nederbörd. Ungefär en gång i veckan har det varit nu sista tiden. Men som sagt, goda betingelser. Annars här Jocke, vad säger du? Nu ska vi skörda. Vad ska vi kolla efter med spill och... Ja, nu är vi har kommit så pass långt i alla fall att vi har tagit beslutet att det är dags att skörda. Så jag antar att det är någon leverans på gång här närmaste tiden. Ja, det är ju, håller på att säga, standard 1A när det gäller upptagning. Nummer 1, nackningen. Med dagens prisavtal så ska vi ju akta oss för att nacka för hårt. En sån bete som vi har här är väl ganska utmärkt nacka. Det är precis bara att vi har fått av blastverket. Vi har till och med lite grann blast kvar här på i änden. I övrigt så är det ju spill, självklart. Tar man en titt i stukan här borta så kan vi ju säga att det finns en del rotspetsbrott, men överlag så tycker jag det ser ganska så vettigt ut här. Okej, Jocke, då har maskinen blastat fram lite och nackat här. Och vad tycker du om denna nackningen? Jag tycker det ser ganska så utmärkt ut faktiskt. Om man ser på de nackarna som är här och de stumparna vi har, så ser vi att det är inte många gram socker som man lämnar kvar här. Så en alldeles utmärkt nackning. Och det kan man också säga bort i stuken, tycker jag, att nackningen är så nära optimal man kan komma faktiskt. Och det är klart att en grundförutsättning för det är att betarna står så här jämnt och fint som de gör här. Det verkar vara ett väldigt så gott och jämnt bestånd här i fältet. Ja. Sen klart är väl den allra senaste tekniken också på den här maskinen, gissar jag. Och dessutom då rätt så goda betingelser, inte allt för blött. Även om det är, ska inte påstå att det är skraptort här heller. Nu är ju de här väldigt välnackade allihop, men det är annars ett läge eller ett stadie här som man kan tappa väldigt mycket av skörden. Annars när man kommer ut i en stuka så är det inte ovanligt att man hittar en del beta som ser ut på det här viset, att man har skärt lite för hårt i nacken. Och ett fall som det här så ska jag uppskatta att omkring en 10% ungefär av skörden har man lämnat när betarna ser ut på det här viset. Just de här betarna ska iväg relativt snart, men vi har ju förra året med oss hur besvärligt det var då och med de betingelserna som är nu. Det är ju fantastiskt upptagarväder, så att många är ju sugna på att ta upp lagringsbetor. Vi har en temperatur nu som är kring mellan 10-15 grader varmt. Hur bör vi tänka här? Lagringslängd och... Jag kan gott förstå att man är sugen på att plocka upp mer än man har leverans för nu, är det så gott väder att plocka. Men det är ju egentligen två sidor av det, kan man säga. Dels den teoretiska delen som är ganska enkel. Ska man säga till den delen så kan man säga att nej, det är för tidigt att plocka upp lagringsbetan nu. Har vi dagens datum att ligga 10 dagar från leverans, så tappar vi 1500-1800 kronor hektaret i dels förlorad tillväxt och ökade lagringsförluster. Men ju längre fram vi kommer i november här så minskar ju såklart den här tillväxtpotentialen, men också lagringsförlusterna efterhand som temperaturen sjunker. För att till slut landa någonstans kring 700-800 kronor för de här 10 dagarna. Det är den teoretiska delen i det. Den andra rent praktiska delen i det är ju att många av de nya upptagarna har väldigt många hektar de ska köra. Och då bygger det också på att man får börja i andra änden nästan och säga, när ska jag ha mina beta uppe? Och typiskt säger vi ju kring Mårten eller för södra slätt kanske lite senare än så. Eller Österlen. Så säg kanske att man vill ha sina beta uppe till den 20-25. Och så får man räkna bakvägen hur många hektar måste jag plocka då varje dag för att hinna med helt enkelt. Och då kan man ju hamna i den situationen att man ändå behöver ta upp beta som ska ligga ett tag redan nu. Men då bör man ju resonera så att de betarna som ska gå iväg först kanske här i halva november, ja men det är ju de man startar på. Och sen ju längre fram vi kommer då, desto närmare de här lagringsbetarna kommer man ju. Då ska jag nog resonera kring det här. Hur
Ska vi då tänka topptex, hur snabbt behöver vi få på det? Betor som ska iväg nu ganska snart, det är ju inte så lönt, men lagringsbetorna sen? Nej, det säger sig självt att det är solen skiner och det är 15 grader, då ska vi inte ha på någon topptex ännu här. Det läget där det eventuellt man kan fundera på att lägga på en topptex, det är ju när det förväntas stora nederbördsmängder och betorna fortsatt ska lagras en period. Det som händer när det regnar i en stuka är att renheten faller lite grann. Och det är klart att har man väldigt rena betor så faller den inte så vansinnigt mycket. Men har man tagit upp det och det är lite klint och har lite jord i betorna också, så kommer renheten att falla mer när det regnar. Så stora nederbördsregnar 20-30 mm i november och de ska ligga ett tag, ja, då kan det nästan vara lönt att lägga på topptex. Men med det prisavdraget för smutsen som vi har nu så är det ganska så sällan det är lönt. Däremot vet man med sig att betorna ska lagras, ja, men då kan man lika gärna lägga på den i tid så att säga, så betorna hinner torka till innan det slår mot bli kallt sen. Det har